Här har jag med mig lite olika vaniljglasskartonger. Jag tänkte vi skulle kolla lite på ingredienserna på de här. Mm. Om vi börjar med den här då. Mm. ICA Basic. Ja. Den har ingen vanilj i sig. Ingen äkta vanilj i sig. Nej. Det syns som står det aromer i plural. Vad innebär det för någonting? Ja, det kan man ju fråga sig. Alltså, det är ju intressant överhuvudtaget att man kan kalla det vanilj då, när det inte innehåller något vanilj överhuvudtaget. Och det står aromer och det är svårt att veta. Alltså, man behöver inte deklarera aromer tydligare än så. Eller mer precis. Det räcker med att skriva aromer i plural eller arom bara. Men det står också att det innehåller palmolja och vatten. Vad gör det? Vad är det bra för? Ja, det behövs ju något fett i en glass. Och vanligtvis så har man ju då grädde och mjölk som det feta i glassen. Men om man tycker att det blir för dyrt så kan man ju köpa billig palmolja och vatten. Och då behövs det sen andra ämnen för att det ska liksom hålla ihop. Och vi tittar på nästa här då. GB, gräddglass, klassisk vanilj står det här. Mm. Den består av enkla ingredienser som grädde och vaniljstång. Men det är bara 7% grädde i det. Ja, alltså gränsen för att få kalla det för gräddglass är att det ska vara mjölkråvara som är mer än 5%. Eller 5% eller mer då. Ja. Och det är ju väldigt lågt satt kan man ju säga, om man jämför med ett riktigt glassrecept. Vaniljstång då? Hur lite får det vara? Det intressanta är att även om du tittar på en förpackning som har vaniljstång på förpackningen och så står det att vi har använt äkta vanilj, så har man använt lite grann av det, ja visst. Kanske inte alltid av världens bästa kvalitet. Kanske har det egentligen inte bidragit särskilt mycket till smaken. Och så står det aromämne. Ja. Så att det andra är mer som en slags alibi med. Varför måste det vara så här mycket ämnen i glass? Enklaste svaret är att man vill göra en billig. Och då väljer man ut dyr grädde och dyr vanilj. Och sen så framförallt så består själva produktionsprocessen ganska mycket utav att pumpa in så mycket luft som möjligt. Och då blir det stor volym. Och då blir du så att säga lurad som konsument. Du köper ju tyvärr glassen per liter och inte per kilo. Och då du får du en billig produkt så att säga. Den här då? Den här har bara 5 ingredienser. Men ändå där så står det att det står så här naturligt vaniljarom. Men det kanske är något annat det. Ja, om man säger att det är naturligt vaniljarom så måste det ha åtminstone till 95% så här utvunnits ur vanilj. Mm. De här andra aromämnena som de allra billigaste vaniljaromerna, det gör man rent petrokemiskt, alltså syntetiskt ur petrokemiska produkter. Och i det här fallet tror jag att man har använt riktig vanilj. Så att, men det är som du säger, eller som vi pratade om nyss här, att gör man riktig glass så blir det dyrare. Och då tycker jag att om man ska göra en rättvis jämförelse från början så ska man ju då jämföra på mycket på vikten. Om man vill veta hur mycket glass man får. Den här kommer ju ändå vara dyrare. Men frågan är om de är jämförbara. Är det inte mycket ingredienser i den här? Jo, jävligt mycket. Den här ingredienserna till varje glass. Om man köper en glass, precis. Om du går och köper en glass så kan det vara så här mycket. Nu när man ser så där svart på vitt så är det ju farligt nästan. Varför farligt? Nej, men alltså, nu är det så mycket man förväntar sig att det ska vara enkelt. Hänger du med? Ja, men, simpelt bara. Ja, men man vet ju inte att allt det där ingår. Jag förstår. Liksom. Färgämnen bara. Ja, Dachri, hur tror du det blir röd? Ja, men det är farligt. Tror du det är jordgubbsås? Nej, men det är ju farligt. Alltså, du kommer lära dig när du blir äldre. Du kommer förstå sen.